Men du, var det någon på festen där på den här swimmerfesten som du saknar? Är du här själv eller? Är du här själv? Välkommen. Ja, jag är här själv. Du är här själv? Okay. Ja, ja, ja. Vad händer nu? Kul. Har du lämnat in passet och skostorleken? Nej, det har inte. Nej, men du får göra det sen. Det är helt okej. Okay. Vad härligt, härligt. Ja, men... Kommer du hit ofta eller? Ja, nej. Ja, jag är här varje söndag kväll. Vi gör så här på vårt ställe, hummer och hästbajs. Alltså, vi kör inga menyer här. Hummer och hästbajs? Istället kommer vi göra så här istället för att kasta menyer på folk. Det är så jävla skrivet, det är så jävla blasé. Vi gör lite annorlunda här. Okay. Vi kommer istället att ta hit Brynolf och Ljung. Okay. De kommer läsa dina tankar. Okej. Okay. Utifrån det sammanställa en meny som vi tror blir toppen för dig. Och vad tror du blir toppen för mig då? Eller kan inte du göra det? Jag tänker att du är en fiskkille. Jag vet inte, men det luktar fisk runt munnen. Okej. Okay. Men då har jag inte ätit. Jag gillar fisk, jag gillar kött, jag gillar allt, jag äter allt. Ja, och sen har vi ett roligt rum där vi serverar första rätten. Du följer med mig bak där, är det ett kolsvart rum. Mm. Där står en dövstum, blind kock och tillreder. Så du bara kastar du råvaror på honom, va? Han står med machete. Så jag kastar på honom när han lagar mat? Precis, sen. Anders, välkommen. Tack så bra. Tack så bra. Tack så bra. Ja,